Hej! Redan nu, det har bara gått en månad lite styvt, så märker jag att jag har inte planerat ordentligt. För att få plats med allting som jag vill så och skörda så måste jag börja tänka om. Jag måste se till så att jag har plats till alla de grödor som jag vill få ut. Sen måste jag även tänka på hur jag ska lagra det. Det mesta går i och för sig att torka, som till exempel morötter eller lök, diverse bladväxter och så vidare. Men en del måste jag kanske frysa. Däremot så har jag upptäckt att jag inte har planerat ordentligt. Och det gäller då vad jag har identifierat 7 olika kategorier. Nummer 1. Vad kommer jag att använda? Och det menar jag alltså inte använda i form av att så och se till så att det växer. Utan jag menar vad kommer jag använda till att laga mat på. Detta hade varit bra för mig i alla fall och planera innan jag går mig iväg för att handla. För som vanligt så kommer jag alltid hem med en massa olika grödor som jag inte kommer att använda. Mitt eget normala spontaninköp är dill. Jag använder inte mycket dill, men genom åren så har jag köpt väldigt mycket dill. Och det är bara för att jag vill göra dillkött. Men det behövs inte så mycket. Som det är nu så har jag sått en planta. Och den ska räcka till mycket när jag väl har börjat skörda av den. Nummer 2. Välj rätt storlek på krukan. Det är bättre att ha lite bredare kruka så att växten har någonting att växa i än att behöva plantera om stup i kvarten. Och var inte rädd för att använda något annat än regelrätta krukor. Själv så odlar jag ofta i gamla förpackningar som jag har köpt mat i, till exempel chokladpudding. Har små fina koppar som man kan använda till att så mycket i. Nummer 3. Var ska jag ställa krukan? Ja, det gäller ju naturligtvis att ha plats till allting också. Då gäller det att kunna ta reda på vad behöver mest sol och när behöver de det. De flesta växter behöver mellan 6 och 8 timmars sol varje dag, vilket i och för sig kan åstadkommas genom att ställa det i ett söderfönster. Men eftersom jag bara har ett söderfönster blir det lite trångt där. I dagsläget har jag satt till ett extra bord bara för att få plats med lite mer. Bara som ett exempel kan jag berätta att jag möblerade om bland mina växter här i fönsterna och helt plötsligt så hade jag ett halvt fönster ledigt där jag kunde ställa in nya krukor. Så att det kan vara lönt att möblera om bland krukorna ibland. När du minst anar det så hittar du lite extra plats där du kan ställa in fler grödor. Nummer 4. Kvantitet. Hur mycket kommer jag att göra av med? Hur mycket kan jag lagra? En idé som jag har det är att det är nästan bättre att odla för mycket så att man får kasta maten än att stå där och inte ha det man behöver. För hur man än vrider och vänder på det, när man väl börjar komma in i det här med att odla inomhus så kommer man snart att hitta massor av platser där man kan ställa olika växter. Å andra sidan så ska man ju inte ta i alldeles för mycket, som jag gjorde med till exempel salladen. Där odlade jag alldeles för många plantor. Det hade räckt med 2, 3, kanske 4 stycken för att kunna klara mitt dagsbehov när de väl var fullvuxna. Som det är just nu har jag 8 plantor och det är lite svårt att kunna äta upp allt det. Nummer 5. Storleken på plantan. Det här är egentligen ihop med krukorna, men se till så att du har en kruka som är tillräckligt stor för att plantan ska kunna få plats och växa i. Själv har jag börjat hoppa över stadiet med att förgro, utan jag gror direkt i de krukorna som det är tänkt och de ska växa i. Som till exempel mina gurkor och mina tomater. Nummer 6. Ljus. Detta är extra viktigt under de mörka månaderna. Ljuset räknas i någonting som kallas mikromol i sekunden per kvadratmeter. Och det är helt enkelt hur många fotoner som kommer ner och träffar den gröna massan som då kan ta hand om solskenet eller ljus.
om man ska odla under växtlampa, så om jag inte är helt felunderrättad så krävs det minst 300 mikromol för att kunna få plantan till att växa till sig och komma upp i blom. Och med dessa 300 mikromol så behöver den 16 timmars ljus per dag. Det finns billiga LED-lampor att köpa så att du behöver inte lägga ner tusentals kronor på att få en bra växtbelysning. Och till sist nummer 7. Kasta gamla fröer. Alla fröer man köper har en sista förbrukningsdag, eller rättare sagt sista försäljningsdag. Och om man sår dem efter detta så kan det inte garanteras att de kommer att gro överhuvudtaget. Jag har själv märkt det ganska smärtsamt eftersom jag började året med att så gräslök som hade gått ut 2014, det vill säga 8 år sedan. Det blev inte bra. Jag tror jag fick 3 strå på den. Så detta är väl de lärdomar jag har kunnat dra hittills. Det kommer säkert fler. Om du gillar denna videon så klicka gärna på tummen upp. Det hjälper till att sprida videon till fler YouTube-tittare. Så, tack för att du tittar. Vi ses i nästa avsnitt. Hej då!